Det vore upphetsande. Bara kapa av. Då kunde han se hur han knullar. Därför han tänker inte på något annat. Förutom att han stinker som en sugga. Titta på honom. Hur han tittar. Vad är det för en? Han har ett skägg. Vad säger du? Vet jag. Nu kommer han hit. Vill du något eller? Söker du något här? Och vad är det för en då? Kan du inte prata när man frågar dig? Alltså. Söker du någon? Söker du någon särskild? Så en parad är en tönt. En grekare. Från Grekland. Så. Men i Grekland har hon inte varit. Den där Elisabeth. Som jag sa, en utländsk arbetare. Hur så? Finns det inte tillräckligt med arbetare här då? En grek. Från Grekland. Det går inte. På fältet. Den där gunda. Ja, han har inte någon smak inte. Han har den där tänt i en låga. Nej, han har inte tänt min låga. Men vadå hur någon ser ut och har ju sin grund. Som är gift av barn. Som du säger. Jag skulle skämmas. Du som vet allt om honom, vad han är för en. Vad är det för en? En brottsling är det, det vet ju alla. Fast man gör ingen brottsling inte. Därför att du är en dålig människa. Nu är landet slaktat. Offret är förlorat. Vi har nu betraktat Gud, din gunst och makt. I helt kärlek steg för oss. Skitiga. Varför går du där då? Ha? Menar du att vem som helst kan gå där? Jag är just på väg hem. Och då kommer greken emot mig. Jag hälsar därför jag har en uppfostran. Du är från Grekland. Ja. Trivs du här? Om du tycker om att vara här. Sverige är fint. Fint. Inte mycket kärlek. Inte förstås kärlek. Från hjärtat. Inte. Inte fröken. Inte. Inte. Vad fröken? Knull, knull? Ja. Nej, inte. Men då håller han fast mig och kastar mig i gräset och säger knull, knull! Tills jag fick dödsångest! Sen sprang jag iväg! Ja! Nu får du gästa med de främmande sedan! Ja! Ja, vem som helst är bättre än ingen. Om jag såg ut så som du så skulle jag skämmas för mig själv. Därför att du har låtit en utländsk arbetare komma till dig. Därför du är så attraktiv. Och vem angår det? Och det är överhuvudtaget ingen utländsk arbetare utan en gästarbetare. Därför den har skapat oordning, därför vi vill ha vår ro. Fred är viktigt för oss. Ja, men låt mig då ha min ro, då har du din fred. Gå! Var inte fräck! Om jag hade en kommunist i huset då... Ta med det! Med dina skitfingrar! Är de skitiga? Mina händer? Titta hit då! Överhuvudtaget inte alls skitiga! Och om de var skitiga, så skitiga som dina skulle de aldrig kunna bli. Varför är du så stilla då? Men du förstå. Du ska bara förstå! Men du ska slå tillbaka! Kom hit bara! Malak! Bra! Att du förstår!
förstår det, din kommunistsugga! Oj, oj, bara, oj. Ah, vill du inte sluta med det pratet?